Fortum Recycling & Waste har två anläggningar för förbränning, en roterugn och en rosterpanna. Det farligaste avfallet tas om hand i vår roterugn vid vår anläggning i Kumla. Här finns kapacitet att förbränna 50 000 ton farligt avfall per år. Inmatning av avfall sker på flera olika sätt beroende på om avfallet är fast, flytande, gasform eller i mindre emballage. Förbränningen sker i roterugnen i hög temperatur, över 1200 grader, som bryter ner molekylerna. Resterna kommer ut som stabil slagg. Rökgaserna fortsätter in i efterbrännkammaren för att få en så fullständig förbränning som möjligt. Sen är det dags för ångpannan som genererar ånga. Ångan går via en turbin som producerar el och därefter via en kondensor som växlar ut värmen på fjärrvärmenätet. Värmen distribueras till Kumla, Hallsberg och Örebro. Efter ångpannan kommer rökgasreningen. Första steget är en absorber som sprayar rökgaserna med en fin dimma av kalkmjölk. Aktivt kol tillsätts för att binda eventuellt kvicksilver och dioxiner. Nästa steg utgörs av ett slangfilter där nästan alla partiklar fastnar. Sot och stoft från rökgasreningen läggs i en säker deponi. Innan rökgaserna går till det sista reningssteget måste de kylas ner till cirka 60 grader. Slutligen passerar gaserna motströms i en 28 meter hög skrubber och därmed renas de ytterligare. Innehållet i rökgaserna mäts kontinuerligt vid flera olika positioner. Detta för att säkra att innehållet i rökgaserna har önskad nivå. Röken som kommer ut genom skorstenen består av ren vattenånga.